Folkbildningsrådet har tagit initiativ till rådslag i studieförbund och folkhögskolor om digital utveckling inom folkbildningen under 2014. Varför behövs det? Ja, det är flera skäl till det, men den övergripande anledningen är att identifiera och stärka de digitala förutsättningarna inom folkbildningen att nå de syften som staten angett för anslaget till folkbildningsverksamheten. Och du som är då generalsekreterare på Folkbildningsrådet, vad har du för förväntningar på de här rådslagen i studieförbund och folkhögskolor? Ja, de är väldigt stora, för jag tror det var hög tid att ta ett nytt avstamp när det gäller digital verksamhet och också överhuvudtaget flexibelt lärande. Och vi har 20 års erfarenhet av projektverksamhet inom studieförbund och folkhögskolor. Och vi vet nu att de digitala utmaningarna, de ser lite annorlunda ut än de har gjort kanske tidigare. Och vi vet också att det finns alltid en stor grupp som blir utanför. Och det är ju ofta den gruppen som folkbildningen ska ha särskilt fokus på att nå. Det har ju utsetts resurspersoner både inom studieförbunden och folkhögskolorna. Och hur ser du på deras roll i det här, i de här rådslagen? Ja, alltså egentligen det de heter, de är ju en resurs. De har ju lång erfarenhet, de har varit projektledare och de har jobbat med olika typer av utvecklingsverksamhet inom då olika flexibla lärandeprojekt och sådant. Så att det är väl det främsta, men jag tror här behövs de som inspiratörer. Jag tror inte att alla liksom känner sig jätteinspirerade att ta tag i det, och då kan de vara inspirationen för att sätta igång. Men de är också de som ska se till att verkligen rådslagen blir av. Så att deras roll är väldigt betydelsefull. Och de här frågorna om just digital delaktighet är väldigt en strategisk och ledningsfråga. Och hur ser du på ledningarnas, folkbildningsledares roll i det här? Alltså det är ju ingen annan uppfattning från min sida än jag tror att de flesta har inom folkbildningen. Det är ju det att det är först när ledningen blir intresserad av frågan som den kommer på den, alltså in i verksamhetsplaner. Man tilldelas resurser, det blev en del av den ordinarie verksamheten och så vidare. Så länge man bara behåller det som projektverksamhet, ja, då är det också annan finansiering som oftast ska användas. Så att jag tror att om det ska bli någonting som är genomgripande, då måste både styrelse och ledningsansvariga finnas med i det här sammanhanget.